måste bara skrika. Du är bara 16 år. Lugna ner dig. Reino Blomberg och han skulle behöva en volontär och han skulle gärna vilja träffa dig, Astrid. Jag säger tidning. Skrivmaskin. Trycksvärta. Papper. Framtid. Frihet. I Amerika rusar som vita och svarta streck. Klipp bara. Du är lysande. Skin lite på mig. Jag älskar dig, Astrid. Du, vad är det? Du lovade att vara försiktig. Vad ska jag göra när min mage börjar växa? Ingen får veta det här! Du kan inte ta hand om ett barn. Men för helvete! Det gör ont! Du kan låta barnet stanna kvar i Danmark och återvända och glömma allt det här. Jag kommer inte tillbaka och försöka gå en bit med mitt barn.